God morgon internet. En sak idag ska handla om ett annat ursäkta, ett annat sånt här favoritämne som jag aldrig tröttnar om. Det ska handla om 3D-printing av organ och mänskliga kroppsdelar. Och i nuläget ser vi ju där att vi kan 3D-printa proteser, vi tittar på bioprinta delar till hjärtat. Vi har gjort framsteg när det gäller levern och sådär. Men att printa ett komplett människohjärta, det bedöms som alldeles för jävla komplext. Tills nu. Och det här, nu ska vi ha klart för oss att det här är ju otroligt experimentellt och det är långt ifrån klinisk närvaro. Det är till och med långt ifrån kliniska tester på människor och sådär. Men så här är det. Ett forskarteam i Tel Aviv, de har 3D-printat ett inom citationstecken mänskligt hjärta. Det är väldigt litet, det är i storlek av ett kaninhjärta, men rent anatomiskt så är det ungefär som ett mänskligt hjärta. De kan också 3D-printa det man kallar för patches, alltså delar eller segment av mänsklig vävnad, som alltså innehåller allting som mänsklig vävnad ska innehålla, inklusive blodkärl. Och det man gör, det är helt enkelt att man, eller helt enkelt, hur fan kan jag säga så? Det man gör, det är att man extraherar egen vävnad ifrån den här människan. Man tar alltså en biopsi och extraherar lite vävnad, fettvävnad och sådär. Och sen så separerar man den här vävnaden så att man tar till exempel proteiner som kollagen och glykoproteiner, alltså sådana makromolekyler som innehåller både protein och kolhydrat och sådär. Och så processar man dem i en sån här hydrogel så att den får växa till sig och man får gott om av det här bioinket, det här materialet som du sen då ska printa med. Och genom att tillsätta stamceller så kan man liksom styra det här i lite olika riktningar och skapa olika former av vävnad. Och sen så kör du det här då in speciell 3D-printer kan vi säga, och ut kommer ett fungerande hjärta. Och det här är ju helt otroligt magiskt. Ni ska söka på, vänta ska vi se här vad ni ska söka på. Ni ska gå in och så ska ni googla på 3D printing of personalized thick and perfusible cardiac patches and hearts. Och titta på de här bilderna. Det här är alltså en publicerad rapport i Advanced Science. Ni hittar den på Wiley Online Library. Alltså gå in och titta på de här bilderna. För det är helt magiskt när man ser vad det är de har hittat på för någonting. Och nu är då nästa steg här. Det är att man ska operera in det här i djur. Så att man liksom kan se om det här som faktiskt ser ut att vara en fungerande organstruktur, om det funkar på riktigt. Och det är ju naturligtvis många, många, många år kvar då till man testar det här på människor. Men bara att vi har kommit så här långt. Och detta är ju naturligtvis viktigt, inte minst för att en fjärdedel av alla dödsfall i västvärlden i alla fall, ratios ser ju lite annorlunda ut över världen, men en fjärdedel av alla dödsfall orsakas av kardiovaskulära sjukdomar. Och skulle vi kunna 3D-printa hjärtan så är det ett jättelyft. Och det är inte minst viktigt kan vi säga när vi nu rör oss in emot en framtid med självkörande fordon. Vi har ju varit inne på det här. 28 000 dödsfall i USA varje år. Det genererar ett antal organ som vi kan använda i organtransplantationer. Och blir bilarna säkrare och folk inte dör i trafiken längre så kommer vår organ shortage att bli ännu värre än vad den är idag. Och nu är det här en tidskrävande procedur. Så att odla den här hydrogellen och få liksom de här byggstenarna och komponenterna på plats. Det tar sin lilla stund, så det är ingenting man kan göra i akuta fall, åtminstone inte om det ska bygga på den egna patientens egna celler. Men många gånger är det ju inte fullt så bråttom. Vi har ju folk som ligger i kö idag och väntar på nya hjärtan i månader och år. Och då kanske vi ändå skulle kunna hinna printa det där hjärtat. Jag tycker det här är så fräckt. Så kolla nu på det här. Och det här var en sak idag. På onsdag imorgon är det skärtorsdag. Det betyder att jag kommer hålla påsken lite grann off ifrån de här publiceringarna. Men jag kommer se till att på Instagram stories och på min personliga Facebook stories lägga ut lite kortare, snabbare reflektioner över saker och ting som jag tycker är spännande. Det är inte alltid positiva en sak idag grejer, utan det kan vara lite mer negativt också. Som nu till exempel idag när jag gick i taket över hur alla franska miljardärer skyndar fram för att investera eller stötta återuppbyggnaden av Notre Dame.
När vi samtidigt vet hur rik den katolska kyrkan är och att de bland annat har lagt 3 miljarder dollar på att undvika pedofilskandaler i USA. Det finns lite att säga om den här pengafördelningen. Därmed inget ont om Notre Dame naturligtvis. Men i alla fall, häng med på Instagram stories och på Facebook stories, min privata. Och så ses vi igen efter påsk här på En sak idag.